Inflation är ett centralt begrepp inom ekonomin och betyder att värdet på pengarna sjunker. Det här kan ske på flera olika sätt. Det vanligaste är att priserna på en rad varor ökar. Statistikcentralen i Finland samlar in prisuppgifter från ungefär 2700 affärer och 486 varor. Bara för att tuggummipaketet blir dyrare i närbutiken betyder inte att inflationen överlag ökar. Men när priset stiger på många varor så blir effekten mera påtaglig. I juli 2013 var inflationen 1,6%. Och det här är en mycket måttlig inflation. Man kan till och med säga att det här är en bra inflation. Orsaken till inflationen var att vissa livsmedel blev dyrare. Grönsaker, kött, mjölk, restaurangbesöken blev dyrare. Transportpriserna steg. Det blev dyrare att bo och också receptbelagda läkemedel blev dyrare. En annan orsak till inflation kan vara att en stat trycker för mycket pengar. Valutan i ett land följer samma principer om efterfrågan och utbud som alla andra varor i en marknadsekonomi. Det får inte finnas för mycket valuta på marknaden, för då kommer priset på valutan att sjunka. Efterfrågan måste motsvara utbudet. Prisökningar kan också bero på att efterfrågan är väldigt stor på vissa varor och tjänster, medan utbudet är väldigt litet. Mjölkpriset har stigit med hela 30% under året. I februari steg priserna med 18,5%. Och Valio, som är en av de stora producenterna på marknaden, hävdar att det varit tvungna att förändra sin produktion enligt Konkurrensverkets krav. Matpriserna har som sagt stigit, och enligt den här artikeln har enbart matvaror stigit med 4,6% från förra året. Det betyder att den korg vi fick med matvaror för 100 euro år 2012 måste vi 2013 betala 104 euro och 60 cent för. Vi får alltså mindre för våra pengar nu än för ett år sedan.